Hej och välkomna till Uppesittarkväll med Strula. Idag kommer ni få hänga med på Pepparkakshusbygge. Det var ett bra försök. Du kan gå och pynta granen. Okej, ta över om du tror att du klarar det då. Ja. Ja, precis som Maja sa så kommer vi ha tre grejer. Vi kommer ha pepparkakshusbyggning där vi består av två lag. Ena laget Alva och Hanna och det andra laget Amira och Daphne. Ja. Och sen har vi rimstugan där de ska rimma på ord som ligger här på sen. Vem vet vad som ligger här inne? Det får vi se sen. Den sista grejen är att pynta julgranen där Maja och Ted är, och vi ska gå och kolla hur det går där just nu. Hur går det? Jo, men det går väl framåt där. Det ser ju jättefint. Ni är ju faktiskt de som var här från början. Ni är så här day one. Hur var det innan jag kunde komma och så här rädda allt? Det var inte skönare utan dig. Det var så tråkigt. Alltså, det var inte skönare utan dig alltså. Nej men alltså det var jag saknar jobbigt. Men ouch. Jag tycker om Strul också minst lika mycket om inte mer. Jag tycker alltså det största skillnaden det är ju typ så här inspelningsperioderna. Ja, för, alltså jobbigt spelade vi in typ så här ett avsnitt per dag i typ en del av året eller? Nej. Jag menar inte så, men du förstår vad jag menar. Liksom. Ja, men alltså det var ju Strula inspelningen mer koncentrerad under nu är det typ 2-3 veckor. Exakt. Inte sen när man klar. Veckor, ja. Men Strula var ju typ så här någon gång. Nej, jobbigt var ju typ så här någon gång i veckan. Det pågick ju hela året. Ja, exakt. Nu börjar jag pitta. Är du med på Nej, det enda jag säger är bara så här, jag tror alla håller med när jag säger så här att på julafton så hoppas jag att jag hittar Ted under julgranen. Men nu rör vi oss vidare till pepparkaksbygget. Ja, det här tar vi. Yes, men nu startar vi den här kvällen. Ni har 10 minuter på er. Och vadå 10 minuter? Ja, annars kommer aldrig bli klart. Det kommer aldrig bli klart annars. Ni kommer bara, fixa här. Ja, ni har 10 minuter på er. Jag sätter en timer. Tysta, acceptera läget. Jag har sett en timer på 10 minuter. Sen, efter 10 minuter, ni klarar så bestämmer jag vilka som är bäst. Jag vet mest. Men planera lite först bara. Nej. Hur fan ska vi hinna det? Ja, jag startar nu. Vänta, förlåt. Julmöster snur jag, tack så mycket. Bort härifrån, där, okej. Ja, 3, 2, 1. Vänta! Men kom igen! Så här, den där julbocken där tar vi istället för skorsten. Okej. Ja. Sen har jag även, eftersom jag är så skicklig så har jag även värmt glasyren redan. Så där. Oj! Det brände vi. Okej. Min tur. Nej. Vad fick du? Fett. Och vad fick du? Skäggtrimmer. Skäggtrimmer. Det är jättesvårt. Nej, det här ska jag lösa. Hoppas det blir en god julrätt. Får man ta en ny? Kan jag ta en ny hörni? Reggtrimmer. Nej. Inte reggtrimmer. Skäggtrimmer. Skägg. Vad är ens det för någonting? En skäggtrimmer. Du trimmar skägg. Nej men jag vill ha en ny. Jag kan inte rimma. Kofta. Etikett. Kofta. Softa. Vänta skägg. Skägg. Vägg. Trimmer. Så ska ni fira jul och har ni några speciella jultraditioner ni brukar göra med familjen eller vänner? Okej. Vad skulle jag säga? Ja, jag tycker den. Fast de här hänger ju bredvid varandra. Det var inte så fint. Är vi klara? Nej. Vad har vi kvar? Stjärnan. Okej. Den viktigaste. Vi sätter i. Nej, vi sätter i tillsammans. 1, 2, 3. Oj. Det här var så jättebra. Wow, vad fint. High five. Ska vi gå och sätta oss i rimstugan? Ska vi hjälpa till? Ja, vi gör det. Jag tror de kan behöva det. Jag har det här. Jag vill läsa. Bra. Du är riktigt bra på att skriva. Om du inte har denna, finns det inget glimmer.
så du får en skäggtrimmer. Nej, det där var inte. Nej, jag måste få ta en ny. Jag måste få ta en ny. Nu har jag rimmat. Och joinar här. Ja. Mm. Går i rimstugan. Ja, ska jag berätta mer? Jag behöver hjälp. Jag vill ha en anledning att berätta min igen, så får jag säga. Jag ramlar ju. Ja, jag hoppas att det ramlar du. Vi kommer ta hem det här. Ska vi säga att det här är några? Vi kommer ta hem det här. Nej, vad är det här? Nej, för fan. Ge mig påsen. Vänta. Vi vill också. Ja, ni får när det är er tur. Stopp. Lägg av, det finns inte tid för sånt. Och jävlar mycket det blir. Wow! Kan man hälla tillbaks? Okej. Ha, kolla. Jag funderar på att pynta den här lilla kompisen också. Jävlar. 30 sekunder. Nej, vänta. Yes! Jag så vi lägger på lite polkagrisar. På den här ullen. Så. Det måste vara snyggt. Alltså det här är liksom, jag vet inte riktigt hur det här ska gå. Ge mig fatet. Tack. Ja. Tack på dig. Så. Ja, men vad är det med fotet fryer? Så lägger vi liksom. Ska vi typ ha en minus? Ja, 10 sekunder kvar. Nej, men va? Ja. Vet du, vi är redan färdiga, så jag har faktiskt tid för att... Liksom, jag har tid på att käka. Ja, det här får liksom... Det här blir... 2. 1. Okej. Det är inte bara viktigt att hus ser bra ut. Det är också att det är så här, det ska vara stabilt. Det ska hålla. Så vinnaren är... Ja! Men nu så tycker jag vi rör oss mot rimstuga. Åh! Oh! Mysigt. Nu går de här alla. Vårt var bäst, Jack. Välkommen. Hej! Hej! Grattis till vinsten. Här ska ni få höra ett bra... Jag kan inte se vad det här ska ni höra ett bra rim som jag skrev då. Mitt i bättre. Jag vill höra. Okej. Okay. Om du om dina fötter frysa kommer detta få dig rysa. Varma de alltid är och på dig de alltid klär. På Halloween du karvar pumpor och i år i julklapp du får... Strumpor! Oh! Det var bra. Nej, men då finns det bara en sak kvar att göra. Självfallet, Maja. Från oss alla till er alla en struligt god jul! Jag har ett rim. Jag vet att du vill klicka en snedkopp, så här får du leva. Men den är mycket.